August Dahlin, välkommen till Sirius. Stort tack, stort tack. Hur känns det? Det känns grymt att vara här och vara igång. Verkligen blivit välkomnad på ett väldigt bra sätt och redan fått några pass i kroppen, så det känns grymt. Mm. Du har ju varit med i laget lite till och från här under våren och sommaren, men beskriv, vad blir skillnaden nu? Nu känner man ju verkligen att man är med på riktigt och man är med och konkurrerar och får vara med på ett helt annat sätt, känner jag. Så det känns väldigt bra, verkligen. Mm. Beskriv dig själv som målvakt. Jag är väldigt explosiv, reaktionssnabb, bra på linjen. Skulle behöva förbättra mig i uppbyggnadsspelet lite, kan jag tycka. Mm. Vad tänker du nu kring framtiden här? Jag har kryssat på nu, året ut. Så vi börjar där. Så det är bara gnugga varje dag och så får man se hur långt det bär, helt enkelt. Okej, okay. Tack så mycket August. Tack.